aldrig blir vindarna som de säger. Istället för att ha sydlig vind som ska kunna ha halvvind så är det alltså... Vi har vindvind, alltså nordöstlig. Vi har en så snävt vi kan i nosen, men vi bestämmer oss för att fortsätta ändå och inte ha alla segel ute. För blåser det som dessutom har blåst mellan 6 och 8 meter per sekund. Så vi har bra fart, men vi drog in lite segel så vi slipper luta 20-25 grader hela tiden. Vi vill ha det lite bekvämt när vi ser den. Det är inte mycket trafik här på havet, men här får vi äta av en liten jakt. Nu ser det rätt så tomt här. Klockan är 5:45 på morgonen och man anar solen börjar stiga upp där. Vinden går ut nästan helt och kommer dessutom från helt fel håll. Så alldeles nyss så fick vi starta mot, men vi är snart framme. Men det gör ingenting. Ja, då har vi i den här västra kusten på Mallorca, sydvästra. Så nu är vi snart framme. Solen har gått upp ordentligt. Vi får se om vi får plats här i Placha de Ponsas. Någonstans igen. Nu är vi på väg mot vår ankringsvig här på tisdag morgon. Där till vänster om klippan, eller vad man ska kalla storstenen där, tänkte vi stå mot stranden. Det står en segel på. 25 grader varmt i vattnet, så att innan vi lägger oss efter denna nattsegling så blir det nog bra. Delfin simmandes. Va? Ja, morgonsimmet. Nu har vi gått i land, slänger skropor och ska gå runt och titta lite på det här lilla samhället. Då lämnar vi Paguera. Vår första ankringsvik på Mallorca, va? Ja. Det var en rätt så trevlig upplevelse faktiskt. Nu var det helt okej med de som har stått här och inte ställt sig för när. Och... lite lagom by, tycker jag. Nu gör vi sällskap med en massa fritidsbåtar. Det är 4 jättar, 3 färger, eller kryssningsfartyg, den är också stort. Här blir vi omplacerade av en väldigt fin båt. Jag tror det är nyzeeländska flaggan som sitter där. När vi lämnade
Papagoera hade vi vinden i näsan. Vi räknade med att när vi har kommit ut ur viken skulle vi få den från sidan. Nej, nu har vi alltså gjort typ en U-sväng och är ute på andra sidan. Jag har fortfarande vinden åt i näsan. Men hur är det möjligt? Ja, det är Medelhavet på något vis. Men det är i alla fall en vacker kustlinje. Det var ju länge sedan vi gick på motor, men nu har vi bestämt att vi ändå fortsätter ungefär 15 nautiska mil. Där det ska finnas någon liten naturhamn på något vis. Då närmar vi oss vår tänkta ankringsplats. Radada. Det är en del båtar där, men vi hoppas vi ska få plats någonstans. Annars så finns det hela den här. Tyvärr fick vi inte plats här, för där man får stå var det fullsatt kan vi säga. Där uppe ligger en mysig restaurang. Vi ska åka runt här nu då och kolla hur det ser ut på andra sidan. Den här lilla udden eller vad det kan tänkas vara. Eviga jakten på Hitta Ankarvik, men till detta känner man lite tveksamhet faktiskt. Ja, det blev inte vilken vi tänkt, men ja, strax bortanför i alla fall. Väldigt liten vik, men två båtar åkte. Så nu står vi här och hoppas att det ska vara lite skyddat i natt. I hope coming up now, let's take it off. I'm like, no, you've got to take it off. I'm like, no. And he goes, that's a rugby thing. I'm like, I don't care. I'm wearing it. Så där står hon och väntar, Lady Anna. Jag ser vad det är in på land. Ja, nu lämnar vi San Vicens. Försöka ta oss till Alsudia och ankra där vi har våra kompisar i Holland. Jag hoppas vi får en dag utan incidenter då. Absolut. Det vill vi inte ha idag. Vad ska vi säga om nattens händelse då? Ljungit och franska charterbåten. Och han som drev. Han som drev rätt så långt. Det kom en segelbåt av något slag med 6-8 personer. Slängde ner ankaret. Det hade nästan blivit mörkt, tror jag. Sen drog de in på lilla byn och käkade, antar jag. Sen klockan, ja, vid midnatt någonstans hörde vi ett jäkla liv utanför här. Och såg en mast som vi inte hade sett förut, lite för nära, kan man väl säga. Och då var det den båten som hade draggat. Och tack och lov missade varenda båt som den drog förbi. Och jag kan förstå rädslan när de inte hittade sin båt, för de hade inte ens tänt ankarlyset. Så vi klev upp och kollade och lyste lite och ja. Det var febril aktivitet på båten när de kom ombord och de fixade och ankra om. Ja, då håller vi på att runda Mallorcas nordvästra udde. Naturligtvis motvind. Skulle det inte vara. Får se hur det blir när vi svänger. Vi brukar ju kunna ha motvind ändå. Otroligt fina grottformationer är det hela vägen. Och där är fyren. Vad har vi? Mitt i nosen. Thank you.
Då har vi ankrat utanför Alsudia Marina. Här är det inte så jätteklart vatten, men man ser lite botten i alla fall. Men inte är det lika klart som överallt annars. Två nätter blir vi väl här. Ja, nu är vi på väg igen. Jag måste lämna den här ankarviken för vinden har ju vänt så det ser rätt in och hittar 11-12 meter per sekund. Väldigt rulligt, väldigt påfrestande så att vi har bestämt oss för att åka runt. Imorgon har vi ju marinaplats i Polenza så att vi kommer att ta oss därifrån till Alsudia lite emot och möta våra kompisar istället. Ja, då tror vi har hittat en plats för natten. Väldigt mycket båtar här, men alla svajar ju typ likadant. Och mycket lugnare är det här i alla fall. Ja, nu har vi tagit bussen och hoppat av utanför gamla stan Alcudia. Och här ska vi då försöka hitta här Gamisha. Lite gulligt här. Polenza Marina. Midsommarafton 2022. Här har vi gått in för att proviantera, för att storstäda båten och fira lite midsommar. Och tvätta förstås också. Flyttat ut oss på Polenza Marina och bara ställt oss i ankarviken utanför. Lämnar vi på Polenza. Lilla byn tyckte vi hemskt mycket om faktiskt. Även marinan var bra. Men den här ankringsplatsen. Nej, inte som det nu i alla fall. Små roliga båtar här ute på seglar. Jag vet inte riktigt, katamaranjollar eller något. Hur många som helst. Nu följer vi kustnära Menorcas sydliga kust. Försöker hitta någonstans där vi får plats.
Cala Galdama var helt smockad. Så nu fortsätter vi till någonting som ska heta Cala Michiana. Hoppas det finns plats där. Där simmar Micke, hoppar alltid in och kollar att våra tankar alltid har satt sig. Och det hade det! Igen! Ja, här är våran ankringsvik för natten. Vi får se hur roligt det blir. Ja, nu är vi vid det här, sydvästra sundet igen. Det är 10 dagar sedan vi åkte här igenom mot andra hållet. Det har inte blivit mycket filmat idag, för det har varit någon fruktansvärda bågen. Och rulligt som tusen. Så vi har använt all vår kraft till att hålla i oss, kan man säga. Ja, nu hoppas vi att vi har hittat en ankarvik, för nu börjar solen gå ner. Klockan är väl 9 på kvällen. Så det känns skönt om vi kunde få ankra innan det blir mörkt. Ja, 8 i morse åkte vi. Vi har följt hela Mallorcas västkust i fruktansvärda vågor. Men nu är vi här. Och det känns fantastiskt bra. Nu är vi på väg in till Paguera igen. Och hoppas att vi får lika bra ställe som sist. Ankringplats Paguera. Andra gången gilt. Känns lika bra nu som första gången. Så här blir vi några dagar. Paguera. Nu så ska vi åka vidare. Det har varit mycket trevligt här. Hej då finaste vännerna på Kistar. Ni kommer att bli saknad. Hoppas vi syns i Frankrike. Det är så länge, lite härlig segling. Lite swell i sidan. Ja, då har vi kommit till sydöstra i Ibiza. Vi har fortfarande 4 timmars ljus kvar. Så vi kör väl på. Och hoppas vi tar oss till Formentera. Vi har haft 7 timmars, faktiskt jättebra segling. Nu har vinden dött, så då får vi stötta lite. Nu har vi återvänt hit. Vår första ankringsvik i Formentera. Ja, herregud, 2-3 veckor sedan vi var här. Ja, det var inte trångt här. Och när vi kom stod det en båt. Det kommer några fler.
kan vi säga. Men det är en trevlig bil. Längst upp där bland träden är det små villor, väl dolda. Vi ska runda där borta, sen är vi väl framme tror jag, någonstans. Ja, hit kan vi nog komma tillbaka någon gång. Här är det trivsamt. Då har vi helt enkelt bara bytt sida på den här ön. Lika fint vatten här. Tycker vi det är bra, då står vi hit tills på, här tills på måndag. Ja, ser trivsamt ut. Lustjakt av det ovanligare slaget åker förbi. Eller inte. Det ser lite kul ut, gör det. Man tittar vad du kör nu, gubbe lilla. Man kör nog fram. Nu lämnar vi detta härliga ställe och börjar med härlig handvind. Ja, jag hoppas att det håller i sig. Ja. Då blev det dags att sätta upp spilbommen. Nästan den, så inte jättemycket vind. Nu vill vi sitta så här. Tills vinden kommer och kanske sen en stund. Återigen en vacker solnedgång. Någonstans mellan Formentera och, tror vi kan ana, Denja där borta.